Daniel Rang från Aron på ytterspåret under Ramirel Skylten, Dennis Kristensen från Bingo och Kjärn. Ready to race! Grönland patent! Bra start då för Nygren som ligger upp till ledning igen. Nygren kommer att gå till kjärn, lägger sig sida vid sida in mot första början och åtta. Kjärnan pressar sig till ledningen också, bromsar sig åt till ledningen. Sakta, sakta. Du, rambagnen har fått ganska mycket fisk, kanske. Ja, hela bilen.